Kroppen i 3 graders värme i Burman. Gillar du det? Nej. Blir det ändå? Ja, på ingen val. Säg ingenting. Nej, okej då. Här är ju bästa utsikten nästan tror jag för hela Solle. Slingan. Ja, nästan. Det är fint. Här är det faktiskt. Vad är du ute på då, Jens? Ja, 3 timmar klassiskt. 2,5 har vi precis passerat. Hur känns det med värmen då? Ja, det går bra när man tränar, men sova, det är en annan femma. Ja. Och måste bara på jakt efter några AC nu. Ja, just det. Jag sa till Jonas, kanske man ska sova i bilen med AC:n på. Det är det eller dieselvärman. Ja. Lyfta in en madrass bara. Men ni hade fått till bra köld, jag hört rykten om, Jonas. Nej, det hade full storm hade vi. Jag fick bygga upp lite vindskydd när de själv såg på faran av fläkten på högsta. Har du fläkt, Burman? Ja, men den låter ju nog jävligt. Men den wobblar ju så jävligt. Man bara väntar på att man ska få den ut. Och där är ögonbrynen när man sover, det är kul. Nej, du har ju kämpigt med fläktar och med luftrenare. Det var väl sist du fick en skada i ögonbrynen. Jag sprang in i tvn. Åh, fy fan. Sprang in i tvn för att man var så uppspelt när luftrenaren indikerade på att man hade fise. Då är vi klar med första passet på lägret. 3 timmar klassiskt och sen körde vi lite bålstyrka innan passet som ni såg där på gräsmattan. Så vi är igång! Ni förstår nog vad vi menar med den där takfläkten. Det låter ju för jävligt. Ja, Oskar stod inte ut längre. Får och köpte en AC. Må ju få kunna sova. Tänk om det här är det som gör att vi tar medalj i vinter. Ja. Just det lilla sista extra. Ja. Det var ju gött att kunna sova. Ja, det är ju detaljerna det sitter i. Rejäl pjäs var det i alla fall. Ja. Men det här ser ju bra ut. Vi åker och köper någon skiva vi kan sätta över fönstret. Eller någonting. Någon kartong så kan vi håla den. Ja, eller så. Något som passar till den där då. Ja. Ja, ja. Fan, det här blir ju perfekt. Ja. Det blir perfekt. We'll be right back.
Så man ser sig själv. Ja. Håll in den röda. Hemskt, va? Ja, men det är lite bra. Oj vad det regnar. Ja, skönt. Äntligen. Jag vill bli brun. Filmen. Ska jag göra det istället? Ska jag göra det istället? Ja, istället för den här. Jaha. Ja, inte där hållet, då slår du huvudet i. Går det bra? Ja. Som fan. Lätt på tårna. Nu är det, ja. Ja, för fan. Ja, fint. Torsdag. 2 timmar löpning. På schemat. Är det isvatten? Ja, det är klart att det är isvatten. Vad tror du vi bjuder på? Då ska jag tömma vanligt ut det här. Vanligt vatten, det går inte. Ice pit. Ja. Nu har jag blandat GT-hinken. En grogg? Det hade fan varit. Ja, det var något. En bamsegrogg nu. Ja, riktigt fet. Nej. I en annan värld. Mycket bra, gubbar! Ruggigt starka! God morgon! Idag är det fredag. Vi har ett pass idag, ett långpass. Vi ska åka rullskidor och sen springa. Det är lite olika. Vissa ska rulla hela vägen då som inte vill springa, men så är planen för mig i alla fall. Så det blir dryga 4 timmar då här på förmiddagen. Och sen en lite lugnare eftermiddag innan vi går på med ett hårdpass på lördag igen då. Så jag håller på att packa lite extra kläder här. Så ser dagen ut. Ja, lite så. Ja. Det var en med. Går det bra, Ljung? Mycket bra. Mycket du har koll på vattendunken? Åh, oh, ja. Härligt. Franken Duncan. Här fortsätter vi då. Välkommen. Tack. Nästan 3 timmar rullskidor. Nu blir det byte till löpning. Är det? Men nej! Ja, men klagar inte mer! Visa svaret då! Det är så här stora! Ja, han biter! Du får hålla det på bena! Kolla på den här då! Finsidan! Gött med lite myrlöpning! Ja, för fan! Gött när man får bromsen på sig. Ja. Mycket stigning har det varit. Nu är vi inne på någon blöt myr här. Perfekt. Det var lite stigning upp hit. Ja. Vi är snart inne på sista halvtimmen. Ja. Här är en riktig skidåkarträning där. Springa på myr. Ja, det är nice där, man börjar bli sliten. Det ser lite ospänstigt ut. Ja.
har inte redan det. Fast det är svårt att se spänst ut på en blöt my. Ja. Klar. 1,40 löpning. Bort flyga. 1,40 löpning, ja. Så totalt blev det över 4,5 timme idag nu då. Så nu ska vi grilla och bada lite grann här i Stefan Thomsons stuga utanför Hammarstrand. Stefan Thomson, tränaren alltså i laget. Så därför är vi här vid en stuga vid en sjö. Här kommer vi gött. Vad är det? De här var vit. Du ser ju hur de... Ja, trevligt. Ja. Så bada nu då, tvätta av det. Nu blir det en dusch. Ja. Ja, det är tillräckligt varm just nu. Nu är bastun varm. Åh, vad skönt. Det är ni som står för käket, lunchen. Jajamän, här har vi laprinhinken. Ja. Kött, säger jag. Jajamän. Här kommer sitta fint det. Mycket bra. Buffén. Mm-hmm. Sitter ni och glafsa i er? Glafsa. Stor glufsa. Ja, jättegott. Väntar ni på kokkaffe? Ja, nej men. Jag har väntat länge, men det börjar nog att bubbla snart. Håller Stefan på att fixa lite kaffe här. Åh, vad fint. En tårta. Mm. Det är bara gå före här du. Ska jag här upp en åt igen? Jordgubbstårta. Mm. Ja. Och kaffe. Kokkaffe. Kokkaffe. Ja. Bra! Bra hjälp, eller? Bra, fokus i kanten. Nej, det är du. Nej, det är du. Vad ful det var från kameran. Idag är det lördag. Klockan är 8.50 snart. Vi har sista tuffa intervallpasset på lägret idag då. Vi kommer ju vara ända till imorgon, men sista riktiga fartpasset. Så det blir ganska tufft. 8 gånger 4,5 km ska vi köra. Så det blir någonting att bita i. Då är vi klar med passet. Så det var tufft, men bra. Skönt att vara klar med sista fartpasset på lägret. Men var ju två distanspass kvar då. I eftermiddag och imorgon förmiddag. Då är sista passet avklarat på det här lägret. 3 timmar klassiskt. Drygt 51 kilometer. Här har vi ett tappert gäng av Ebba och Lars Ljung. Sist på så, men det avslutar vi lägret.
Då har jag kommit hem till Åsarna igen. Så det har varit bra och tufft läger. Mycket bra träning har det blivit. Så jag hoppas att vloggen har varit intressant. Och gilla videon och prenumerera på kanalen, så syns vi nästa vecka. Ha det bra! Hej då!